Jag heter Marina Wernholm och är 46 år gammal. Jobbar på Linnéuniversitetet i Kalmar. Jag intresserar mig för barns erfarenheter av digitala aktiviteter och digital lek. Det jag har studerat är till exempel hur de väljer att delta i de här aktiviteterna. Jag tänker att där finns det många intressanta aspekter för personal inom skolan att förstå vad det är som driver deras deltagande. Till exempel att jag har sett fyra typer av deltagande. Då, att de väljer att först och främst för att andra vänner gör det. Och att det är ett sätt att också undvika att bli exkluderad från sammanhang. Så kanske man kör Pokémon Go fast man tycker inte att det är speciellt kul. Men man är en i gänget och man får vara med. Sen blir man kanske lite mer intresserad och då spelar man mer. Utökar kanske sitt kontakt, att man spelar fortfarande samma spel. Sen kan jag då se den tredje att då blir det en förändring i orienteringen. Då söker man sig mot YouTube och Google och man kanske börjar spela med andra och man söker mer kunskap. Man vill kunna mer för att bli en bättre spelare till exempel. Och i den sista så bidrar man då själv till att göra egna filmer, kanske då YouTube-klipp och man lägger upp själv. Sen är den andra tittat på deltagande identiteter och hur de då kan förstås i barns multimediala självrepresentationer. Tittas mest på musical-videos då som kanske mest flickor gör. Och också då Instagram-bilder och så har barnen fått berätta med hjälp av sina digitala verktyg då vad de gör och visar. Och i den sista nu så har jag tittat på Minecraft-spel och följt då ett litet gäng där de spelar i hemmiljö. Det barn gör på fritiden är viktigt för att just när det gäller digitalisering att vi måste fortsätta bygga på deras kompetens om vi nu ska prata om att barn ska få en adekvat digital kompetens. Det jag har försökt göra är att göra modeller då, eller bilder som man kan använda för att prata om det här. Alltså dels både kanske inom arbetslag men också att kunna prata med barnen. Så att jag tror att det kan bli ganska överförbart, tror jag, ganska enkelt i en praktik där man kan prata om barns deltagande och de kan dela med sig av sina berättelser, vad de gör på fritiden helt enkelt. För att där finns ju otroligt mycket lärande, för det är ju, kan man säga, kunskapsmiljöer. De kan använda Skype, de kommunicerar med hjälp av andra digitala verktyg, de kan producera bild eller multimodala berättelser. Men jag tror att det är jätteviktigt att man lyssnar in vad den klassen man jobbar med. Som alltid i all undervisning tänker jag att liksom, vilka erfarenheter har barnen? Hur kan jag utmana dem också? För det är ju också så att det är inte så att allt de gör på fritiden är bra. Utan här finns också mycket som vi behöver utmana och plocka upp inom skolans värld. Alltså hur kan värdegrund förstås kanske i andra sammanhang? Varför ska man inte lämna ut sitt lösenord? Det finns andra diskussioner som barnen diskuterar men som också vuxenvärlden behöver in och diskutera också. När digital lek förändras så förändras barns erfarenheter och det betyder någonting för deras lärande.